Hello and welcome to MTV Crib, and we will soon meet the famous Tina Asplund. Hello, welcome to my house. My name is Tina Asplund and I live here in Outwood, London. This is the kitchen, as you can see. Should I start speaking in Swedish instead? Yes, please. Så, som ni ser då så har jag då min personala ugn. En typisk engelsk ugn som är påslagen dygnet runt för att läsa på el. Desto dyrare desto bättre, som jag brukar säga. Ja. Här har vi då min kaffemaskin. Som gör mina espresso och cappuccino. Jag ger den en 10 av 10 poäng. Välkommen. Kom vidare. Kom. Ja. Här är då vår. Ja, våra dyra glas. Ungefär för 1 miljon styck. Går de på. Här är vårt fula matsalsbord. Så här hänger vi bara liksom på bakisdagarna. Vi har ju då ett finare rum, det hänger i annars. Här är mysrummet som vi kallar det. Min döda kossa ligger här. Hallå, är du vaken? Ja, hon är vaken. God dag. Och här har vi en liten öppen spis och massa tv-program, tv-filmer och allt man kan titta på. Jag sätter min klänning här förresten. Köpte jag från Dolce & Gabbana då. Massa diamanter här och bra, dyra grejer. Ska vi gå vidare till den fina matsalsdelen? Det var lite lättare. Det ligger några barn där ute. Den ligger här i sköna och fina lounge. Rosorna här är beställda från Carol. Och rummet är inrett av Fab Five. The famous Fab Five. Här har vi då den fina kristallserveringen. Som killarna brukar gilla när de kommer på besök. Kan man byta lite whisky där. Så blir de lite pickalurven. Och så tar man dem upp på rummet. Och ja, så vet man ju vad som händer sen. Ja. Välkommen till mitt sovrum. My master bedroom and my master bedroom. Oj, tanken är att den här ska ligga framme och greppa gamla behån. Ja, och det är här the magic happens, som vi säger. Ja, det var då min plats-tv där. På sängen. Ska vi gå in till det? Berömda badrummet kanske. Just på den här platsen förstår du. Dog Julia Caesar. Julia Caesar. Ska vi gå ner igen kanske? Just för min kära trappa. Innan ni ska gå och lämna mig i fred, för mina hunkar kommer hit och ska ge mig lite massagegrejer.
ska ni få se min support vad jag ändrar den stjärna äter. Här ser vi då. Ja, mitt första intryck var att det här var ögon. Men det är icke, det är hälsosamma lökar. Och har vi då lite andra viktigheter. Men nu är det nog dags för er att gå på dag. Varsågod. Upp. Jag kan höra dem komma nu. Vill jag vara sed? Vill jag vara sed? And that was all from the famous Tina Asplund. Girl, I gotta drop your ass off.